folkets väl går före storfinansens intressen. Allt för länge har storfinansens intressen fått gå före folkets behov, vilket resulterat i en massarbetslöshet, utförsäljningar av gemensam egendom och en tydlig försämring av den offentliga servicen. Kapitalets hämningslösa profitjakt har skapat en ekonomisk kris som folket får nu betala, medan de ansvariga fyller sina fickor med pengar. Den nyliberala formen av kapitalistisk politik som bestäms av EU-byråkratin har i princip anammats av de båda politiska blocken i riksdagen. Oavsett om man röstar för en borgerlig eller en socialdemokratisk ledd regering så får man samma vara. Det är dags att rösta fram ett nytt alternativ. Ett alternativ som vågar föra fram en ny politik som sätter folket väl före storfinansens intressen. Det alternativet är Sveriges kommunistiska parti, SKP. Vi säger att det är dags att byta politik.